Ja, det är ju två saker. Det ena är en ny finansieringsform, men det allra väsentligaste är en hel rad åtgärder för att garantera public service oberoende. Public service är ju en viktig del av demokratin, inte minst i dessa konspirationsteoriernas tider. Och idag så kan en regering, vi kan ju få en läskig regering någon gång, en regering kan idag kontrollera public service i och med att avgiften, den beslutas av en riksdagsmajoritet, kanske med en röstmajoritet. Regeringen beslutar vilka som ska sitta i styrelserna för public service-företagen. Och det gör regeringen på egen hand. Och regeringen och public service-företagen förhandlar idag om hur mycket av avgift, hur mycket pengar de ska få ur den så kallade public service-fonden. Det här gör att public service ligger vidöppet för politisk påverkan. Och här måste vi bygga upp trösklar. Och det gör vi då med en hel rad förslag. Och det är bland det viktigaste i den här utredningen. Annars känns det som att ni i utredningen har varit, ni har varit väldigt överens. Stämmer det? Ja, det är vi, alltså 8 partier överens, vilket är ju ganska ovanligt i svensk politik. Och det är väldigt bra att det är så. Så att vi, oavsett hur ett valresultat är, ska det inte kunna påverka public service oberoende.